Messi och Mexes i de sista matcherna. Ingen av dem spelar ikväll. Tre tilläggsminuter. Vucinic. Med fart. Risen. Ja, nu kommer John-Olle Risen. Slutet av matcherna, nu gillar han. Risen. Bra dribblingar och så släpper han bollen. Brigi, Risen! Hoppsa! Där kommer Cordoba. Han försöker göra det igen, John-Olle Risen. Som under fjolåret. Han bara satte fart när det var slutminuter i matcherna. Och lyckades bli matchvinnare nu och då. Det hade varit något. 30 år i år alltså. Det är Rossi. In mot Vucinic! Det är mål! Det är mål! Det är mål! Det är ett av Roma! Mirko Vucinic! En minut in på tilläggstiden! Ett av Roma! Vilket mål! Han måttar in mot Mirko Vucinic! Och lyssna på Mirko Vucinic, han vräker sig fram på den här bollen från Daniele De Rossi. Den såg ut att gå förlorad. Men med minsta marginal nästan så skickar han in den här med pannan i den bortre gaven. Wow! Bara tre tilläggsminuter. Och bittert för ett Inter som haft chanser. Som kämpat, slitit, skapat en del. På väg mot första förlusten i Serie A den här säsongen. Vucinic på insidan, stoppas upp, frispark Roma. Till Interspelares förtvivlan såklart. Ja, det här kan ju vända en hel säsong för något båda de här lagen. Det här målet. Fyra tilläggsminuter. Batista spelar vidare mot Brighi. Tillbaka mot Batista. Batista med skottet och Julio Cesar räddar. Ja, nu gäller det att komma tillbaka på rätt sida igen, Roma. Perotta bombar lite grann i första pressen. Får jobba hårt här nu. Coutinho spelar framåt. Bra passning framåt, Eto'o. Roma spelare faller. Eto'o i bra läge. Nej, det är Roma frispark. Lucio får frisparken här. Lite knuff i ryggen från Eto'o. Det räckte. Supporterna har börjat jubla. Väntar in slutsignalen. Matchens enda mål inprickat efter 91 minuters spel. Mirko Vucinic. Inlägget Daniele De Rossi. Mirko Vucinic, den stora hjälten. Och med de här bilderna så tackar vi från Rom. Roma Inter alltså, 0-1. Vi säger buona serata, e ci vediamo domani.